Now I have the time. Ja, det här känns fantastiskt, jättekul. Att få göra någonting, göra som en roll som Johnny Castle i Dirty Dancing, det är stort. Det var lite overkligt när de ringde och sa att jag hade fått den, för jag trodde inte det. Att jag skulle få den. Men nu när jag fått den så det känns helt fantastiskt att få gestalta Johnny Castle på scen. Det trodde inte att man kunde. Nobody puts baby in a corner. Det är många som har frågat mig hur det känns att spela Patrick Swayze, men det är ju faktiskt inte Patrick Swayze jag ska spela, utan jag ska spela samma roll som han har spelat, Johnny Castle. Och det enda jag kan säga är att jag ska göra det på mitt sätt. Utan någon som har lärt mig att det finns de som är beredda att stå upp för andra. Det kom bara som en våg. Jag blev helt så berörd av hans ord, vad han i slutet av filmen faktiskt står upp och säger till alla. Liksom. Han som inte har vågat stått för någonting ställer sig på en scen och deklarerar någonting. Och gör någonting för någon annan. Vilka förväntningar har du? Att det ska bli en stor succé. Förväntningarna på mig själv är att jag ska lyckas i rollen. Att människor ska kunna köpa mig som Johnny Castle. Största utmaningen blir text. Jag har aldrig gjort text förut. Och det skulle jag säga är den största utmaningen, att prata på scen.